Nu har vi någonting i y-led och någonting i x-led och så säger jag då. Vilka Newtons lagar kan vi tänka oss ha nytta av här då? Ja, vi, på ett sätt så har vi ju redan använt då Newtons tredje lag, det här med motkraften, va? Det är normalkraften. Va? Så den har ju, som sagt, var den är ju med överallt, va? Newtons tredje lag, så pass ofta att vi glömmer bort den. Va? Men vi har ju faktiskt ritat in normalkraften, så det är ju lugnt. Ja, om vi tänker oss hur den här, så att säga, rör sig, det är en rörelse, va? Den roterar ju runt, va? Den står ju inte still där, va? Så i Newtons andra lag är ju egentligen det som hanterar liksom om saker och ting har en acceleration kanske, va? För det här är ju, i och med att den roterar så är den ju utsatt för en acceleration, alltså centripetalaccelerationen. Så det är väl Newtons andra lag då som styr det här lite grann då. Nu kan man ju så att säga, det här är ju vektoriellt, va? Och du kan ju alltid så att säga se alla problemen i respektive dimension, va? Så om man delar upp då så att säga problemet i y-riktningen då, x-riktningen och y-riktningen då, det vi kallar för y-riktningen. Då kan vi ju så att säga titta på Newtons lagar i respektive dimension också då. Så i höjdled så står ju faktiskt kroppen still, va? Så där skulle vi ju kunna säga Newtons första lag om vi vill, va? Sömmarna, krafterna noll, så befinner sig ett föremål i vila eller rör sig med konstant hastighet. Alltså i höjdled så står den ju faktiskt still, alltså. Det stämmer ju faktiskt. Newtons första lag skulle ju säga att i höjdled så måste ju sömmarna och krafterna bli noll, va? Om man ser det på, så här, på komponentnivå då. Jag kan ju också se det liksom på vektoriell nivå då med Newtons andra lag då. Den säger ju att sömmarna och krafterna, om den är skild från noll, då kommer den kraften peka i den riktning kroppen accelererar då. Och då får vi ju egentligen med alltihop på en gång här, va? Nu ser vi att om den resulterande kraften då, när en central rörelse, då måste ju den i bilden vara så att säga riktad i riktningen då. Så det betyder ju då att alla de andra komponenterna måste vara noll då. Så enligt Newtons andra lag får vi att så att säga summan av alla våra krafter ska ju vara lika med massan gånger accelerationen. Och denna acceleration blir våran centripetal acceleration. Eller hur? Om vi ska ge den ett namn då, så brukar vi kalla den för AC till exempel, eller AR för radiell då. Säger AC i det här fallet då, för centralrörelse, accelerationen i centralrörelse, den som är väsentligen radiell. Så det är vad Newtons andra lag direkt säger åt oss här då. Så summan av krafterna då ska ju vara på sånt sätt att det ska bli en acceleration då, som bara pekar i riktningen då. Så det vill säga accelerationen måste peka helt i riktningen. Eftersom centralrörelsen sker i horisontalplanet då. Det är det som styr riktningen på accelerationsvektorn. Den pekar ju så att säga från så att säga omkretsen in mot centrum då, i den planen roterar då. Så om den inte hade varit rotera i det här planet, då är ju klart den pekar åt ett annat håll då. Men med den lagen då så säger ju det att sömmarna och krafterna ska vara noll då i alla andra riktningar då. Så på komponentform då, ja, om man säger så här, det betyder ju då på komponentform att summan då av alla, ja, om man säger alla komposanter då, i så att säga j-riktningen då,
Hur ska jag få till det här med ett bra index? Det där är ju index i. Summan av alla komponenter, säger y då, ska vara lika med 0, va? Och att summan då av alla komponenter i x-led då ska ju då bli en acceleration, massan gånger accelerationen, centripetalaccelerationen då. Ja. Det här betyder ju, det här är ju ett villkor då, så det betyder ju egentligen att vi kan ställa upp ekvationer på det här då. En ekvation för y-led och en ekvation för x-led då. Så då har vi då i, om man säger y-led, eller j-riktning då. Då får vi att, vad hade vi där? Det är ju det här va. De komponenterna då ska ju tillsammans summeras upp till 0 då. Det vill säga, vi tar minus mg plus f friktionskraften gånger sinus för beta plus normalkraften gånger cosinus för beta. Det här ska vara 0. Betyder det. Det är ju vad det står där. Och sen har vi också x-led. Vi säger i-riktning. Det är det här då va. Det vill säga 0. Det var ju 0 newton då. Sen var det minus då. Jag kan ta den där före då. Fn gånger sinus för beta va. Minus ffr gånger cosinus för beta. Det här ska ju då alltså vara lika med massan gånger centripetalaccelerationen då, som är riktad då i riktningen. Då har vi två stycken ekvationer här, ser vi då. Fn står det. Friktionskraften, normalkraften. Det är två stycken obekanta då. Mg kan vi ju liksom betrakta som känd i det här fallet. Den har en viss massa och sånt där som är given då. Men Fn och Fr då? Ja, friktionskraften och normalkraften har ju sinsemellan en relation va. Så, vi vet ju då. Vi vet att den här maximala friktionskraften då, det är det som är intressanta uppgiften då. För det är ju de här gränslägena. När den är som störst och vad den orkar med. Det är ju det här friktionstalet S gånger normalkraften då. Det vet vi då. Så det är ju ett villkor också som jag har. Så det gör ju att vi kan ju uttrycka friktionskraften som någonting som är kopplat till Fn då. Så om vi då skriver om det här då. Vad står det då då? Då står det ju liksom minus mg plus, och så sätter vi in det här, my s gånger fn gånger sinus för beta plus fn gånger cosinus för beta är lika med 0. Och sen står det ju då det här igen då. 0 plus fn, fn gånger sinus för beta minus mys fn gånger cosinus för beta är lika med m gånger ac. Okej, vi kan
skriva över det här på en ny sida då. Och så kan vi kan flytta över mg dit då. Så ser det ut på det här viset då. Då står det my s gånger fn gånger sinus beta plus fn gånger cosinus beta lika med mg. Och sen har vi fn gånger sinus beta minus my s gånger fn gånger cosinus beta lika med m gånger centripetalaccelerationen då. Och uppgiften var ju då att vi skulle ta reda på den här maximala periodtiden och den minimala periodtiden då, beroende på vilket scenario då, om det var så att friktionskraften verkar uppåt eller neråt, det vill säga klossen vill åka neråt eller klossen är på väg ut så att säga. Och acceleration, centripetal accelerationen kan vi då skriva som en relation i förhållande till periodtiden då, va? Så vi kan ju byta ut den då, så att säga, mot ett uttryck för periodtiden då. Men om vi tittar på de här två ekvationerna då, det vi ser är att vi vill ju i slutändan skriva då periodtiden som funktion av den här vinkeln beta då, va? Men vi har ju en till obekant, va, normalkraften. Vi vet ju inte normalkraften, va? Så, men i och med att vi har två ekvationer, va, då kan vi på sedvanligt sätt då, ja, till exempel substitutionsmetoden då, bryta ut fn ur ekvation 1, va, och sätta in det i 2 då, va. Så vi gör det här då. Lös ut fn ur 1 och sätt in i 2. Så då får vi att fn, vad står det här då? Då blir fn gånger my s gånger sinus för beta plus cosinus beta lika med mg, va? Här bryts ut fn och så ser vi, eller får vi dela med det här då på båda sidor, får vi fn kvar då. Så då får vi fn är lika med mg delat på my s gånger sinus för beta plus cosinus för beta, va? Då har vi löst ut fn ur 1, va? Så då stoppar vi in det här i 2. Så insättning i 2. Då stoppar vi in det här där då, så då står det mg. Och sen kan vi kan skriva det så här också då. Sinus beta och sen blir det ju då delat på det här då. My s gånger sin beta plus cosinus beta då. Minus och så blir det här då. Så då står det ju my s mg. My s mg gånger cosinus för beta delat på my s gånger sin beta plus cosinus beta, va? Lika med m gånger ac då, va? Och så ser vi att vi kan förkorta bort massa nu då. Ja, så det står ju, vad står det här nu då? Ja, AC då. Vi vet ju att centripetalaccelerationen, AC, det är ju farten i kvadrat delat på radien, va? Som den gör när den åker runt där då. Och sen vet vi att omloppstiden då, om vi säger index max nu då, för det är där vi pratar om det här caset då. Omloppstiden, det är ju då sträckan att åka runt i en cirkel då, som är 2pi gånger r, va? Det vill säga diametern gånger pi, delat på farten då som den har, va? Så, och det är ju så att säga farten, och det är ju en vektor där nu. Så då om vi då stoppar in det här, då kan vi ju få ett uttryck som säger vad periodtiden är i förhållande till accelerationen, va? Så om vi stoppar in
farten här. Om vi löser ut farten, då står det ju att farten är då 2pi gånger r delat på t max, va? Stoppar vi in det där uppe då i kvadrat, så då blir det där, då blir det 4pi r kvadrat delat på r, så det blir bara r kvar då. Så det blir 4pi kvadrat r delat på t max i kvadrat, va? Och här står det ju ac kvar nu då. Så det betyder ju att det här uttrycket är ju lika med ac, som är lika med det här då. 4pi kvadrat r t max kvadrat, va? Ja, så om vi städar lite grann nu då. Vad står det här då? Då står det ju, det här är ju samma nämnare, där, där och g, g. Så om vi bryter ut allt det då. Då står det g delat på my s gånger sinus beta plus cosinus beta, va? Och då blir det kvar, blir det då sinus beta minus my s gånger cosinus beta, va? Är då lika med det här då. 4pi kvadrat gånger r delat på t max kvadrat, va? Så t max blir då, om vi flyttar upp t max hit och flyttar över då. Så då får vi att t max, ja, om vi säger t max kvadrat då, blir då 4pi kvadrat r gånger det här. 4pi kvadrat, om vi gör så här då, delat på g, va? Och så tar vi gånger det här, som då blir my s gånger sinus för beta plus cosinus för beta. Och så blir det ju delat på det här. Sinus beta minus my s cosinus beta, va? Och så blir det gånger r kvar då, va? Det är ju då t max kvadrat då, som funktion av den här vinkeln beta och radien r då. Ja, nu hade vi ju den där konen och sådär då, med någon sorts radie r, va? Ja, det är nu ingen om. Vinkeln beta, va? Så om vi vill så kan vi uttrycka det här som, istället för radien så kan vi säga en funktion av höjden då, va? Ja, och höjden, om det här är vinkeln beta, va, då måste ju då så säga motsvarande vinkel bli, om vi tittar så, det här är ju två parallella linjer, va? Som jag har här då. Så om den där vinkeln är beta, då är den där vinkeln också beta, va? Så det betyder att vi kan ju uttrycka r då som h delat på tangens för beta, om vi vill då. Så då får vi att den maximala periodtiden då blir 4pi kvadrat delat på g gånger my s gånger sinus för beta plus cosinus för beta delat på sinus för beta minus my s cosinus beta gånger h delat på tangens för beta. Och så blir ju så att säga alltihop roten ur då. Så det här blir ju så att säga vårt slututtryck för periodtiden då. Ja, då har vi så att säga uttryckt det här som funktion av den här höjden uppe i konen, klossen ligger då, och vilken vinkel konen har då. Kan man göra en check också då, det står ju där som förslag i boken, utvärdera ditt uttryck om det verkar riktigt, så stämmer enhetsmässigt då. Det här ska ju bli sekund till exempel då. Friktionstalet my s, va, det har ju ingen enhet, va? Likaså sinus och cosinus för vinklar, sånt har ju heller ingen enhet.
Så allt det här är ju enhetslöst. Det där tangens är också enhetslöst. Så här står det ju en höjd. Det är ju meter. 4π har inte heller någon enhet. Men här har vi en acceleration som är meter per sekundkvadrat. Så då står det meter delat på meter per sekundkvadrat. Så försvinner ju meter, va? Så kvar blir ju då delat på 1 över sekundkvadrat. Och det blir ju då alltså bara sekundkvadrat. Då. Och så roten är där och blir sekund kvar. Då. Så ja, det har ju dimensionen tid, va? Så det, uttrycket stämmer ju så då. Sen är det ju en fråga också. Vi ska ju göra samma resonemang då. Det här var ju för den maximala tiden då. När friktionskraften så att säga håller emot. För att klossen tenderar att vilja glida ner, va? I det omvända fallet då, när tiden, vad säger jag, farten är så stor på rotationen här, alltså den vill åka ut istället, och då håller ju friktionskraften emot då. Så det betyder ju, det är exakt samma allting annat då. Det är friktionskraften som byter riktning, va. Så det betyder ju överallt där friktionskraften kommer med, det vill säga i uttrycket här, där det står gånger my s, va. Det kan vi då ersätta med minus my s. Då får vi ju så att säga den minimala tiden. Va? Så vi kan ju direkt säga att den minimala tiden kommer ju då bli exakt samma uttryck. Men blir minus på my s då. Så då kommer det ju stå cosinus beta minus my s sin beta. Delat på, så blir det här plus då. Plus my s gånger cos beta minus sin beta gånger h delat på tangens för beta då. Och så allt det här då, roten nu då. Det blir uttrycket för den minimala tiden då, så att säga. Så jag tänkte inte göra något mer än så då, men vi kan ju se vad det blir då. Det här var en ganska komplex uppgift då. Jag skulle säga att det är i någon sorts tentasammanhang och sånt. Så det här är en A-uppgift då. Så, men jag ville visa den här uppgiften för jag tyckte att det är bra att gå igenom liksom en längre, mer komplex uppgift. Och på något sätt så kommer ju många begrepp in just i den här uppgiften. Vi på något sätt har ju behandlat den här lösningstekniken. Att friläggning är A och O. Vad vi såg ju det att det här räknandet som sker är ju inte så komplext egentligen, utan det svåra är ju att bilda sig den här bilden, va? Och att göra en korrekt friläggning är halva lösningen, så att säga. Sen ingick det så att säga lite friktion och centripetalrörelse i uppgiften, vilket är en bra övning, va?